Ja, hej, vad gör du för något? Jag håller på och grejar med skärmen faktiskt. Var beredd nu. Snart kommer vi kränga. Håll i dig i någonting. Snabbare säte i stolen. Oh. Rocky, håll i dig. Nej. Ja, det är ju sådana. Det kränger ju så väldigt. Jag kan inte hålla längre snart. Hur går det för dig med gitarrspelande riff och sådär? Jo, det går ganska bra. Men scratch stör mig hela tiden. Och där kommer han förresten. Nej, men hej scratch. Vad är det som händer? Danny, vakna!